Tack så mycket. Vad trevligt att komma tillbaka till Huskvarna. Det är 63 år sedan jag var i den här lokalen och målade Grythytten och övade med min pappa som var intendent här på Kroatorpet tillsammans med fru Edith Wahlstein, tror hon heter. Och här stod jag och bakade bröd och vinerbröd och skrapade plåtar och skurade golv och hissade flaggor upp och ner. Det var viktigt med tiden för det. Och mycket annat som formade mig som en blyg 12-13-åring faktiskt. Jag var väldigt blyg på den tiden. Och det blev jag hjälp med att vara med människor hela tiden här. Stod i kiosken och gräddade våfflor till exempel. Men Gunilla Englund är min hustru här som är mathistoriker. Får du berätta? Ja, från början så, jag är alltså inte kock, men jag är mathistoriker. Och från början så hade jag också såna här planer som Örjan tänkte tidigt att han skulle bli kock. Så tänkte jag tidigt att jag skulle bli arkeolog. Och för jag var intresserad av historia och läste historiska böcker och både barnböcker och ungdomsböcker och vuxenböcker. Och jag började också efter studenten. Jag kommer från Uppsala och där så började jag läsa nordisk folkkunskap och nordeuropeisk kunskap. Och det höll jag på med och sen så fick jag erbjudande ett år senare att börja. Fick jag frågan från Stockholms stadsmuseum om jag ville vara med och gräva ut Järvafältet. Det kanske ni inte vet, men Järvafältet, det skulle ju bebyggas med miljonprogram. Och där sätter man inte spaden i jorden utan vidare. Utan där har man bott sedan tidig stenålder. Så där fanns det gott om boplatser, rester av det, gravar av olika sorter från olika tider. Så det tackade jag ja till och det gjorde jag sedan under 5 somrar. Och sen satt man på museet på vintrarna och skrev rapporter på sina utgrävningar. Men sen började jag fundera lite mer och mer sådär på att det här kanske jag inte ska göra varje år. Det är roligt, det här, nu kan jag det här och nu kan jag också delta i andra utgrävningar om jag har lust och så. För jag hade ju den kompetensen. Men jag hade liksom, då hade jag läst folktidsforskning och jag tyckte det här med att människor äter och dricker, vad är det de gör och hur beter de sig vid bordet, vad finns det för regler och hur svensk är den svenska maten egentligen i tradition. För att det är många som tror att vi finns saker som är, till exempel att potatis, det är hur svensk som helst, men det är inte det. Det ska ni få veta lite mer om sen. Men det är min bakgrund och sen så har jag då, när jag träffade Örjan i slutet på 80-talet, jag höll föredrag i en förening, en matförening som heter Lilla Sällskapet, som ni ska få veta lite mer om sen. Där fick jag uppdrag att prata om, berätta om getens betydelse i svensk matkultur. Och på det sättet så träffades vi. Och vi har jobbat en hel del ihop med olika projekt. Vi har gjort historisk matlagning i tv. Det var början på 90-talet då. UR-akademin, om ni kommer ihåg det. Vi gick i serier där med olika tema. Det var ungersk mat och det var fransk mat och det var svensk mat och det var mat från Dalarna bland annat. Ja, och vi läste gamla kokböcker och Örjan transformerade dem till liksom, dagens kryddning och tillagning och så vidare, för det har hänt väldigt mycket med det. Och sen så har vi gjort, vi gjorde flera serier där under flera år och sen har vi gjort en stor, den stora fyllde 700 år 1988. Då skulle det bli jättekalas uppe i Falun och då fick jag sitta i festkommittén till frågan om det. Och då skulle det lagas en middag för 2300 personer. Från början hade man tänkt att man skulle sitta ner i gruvan som Gustav III gjorde på sin tid. Men det här var lite för mycket folk för att ta ner i gruvan.
så att det här skulle då, man byggde upp den här gruvan på den här idrottsplatsen de har, Lugnet. Handbollsplaner, tre stycken i rad, ja, som man la i säckväv och kristallkronor och edris på bodorna och keramikkrukor, tror jag. Ja, du ska kanske säga lite mer där om vilka det var som var kockar. Ja, vi hade bara 56 kockar från hela Sverige som var med, och jag hade observerat, vi hade tallriksservering. Man byggde en bastu där man hade 2300 tallrikar i bastu och körde ut med pirror, med rena skurdukar om, för det skulle hålla sig varmt. Va? Ja, det var en fest där. Men vi ska återgå till det här kanske, för det finns så mycket att berätta om det. Ja, så vi kan återkomma med det också. Ja, och här står jag och Gunilla har lagat lite mat, lite lammytterfilé med lite goda rostade grönsaker. Det är sånt som vi ska äta mycket mer av egentligen. Vi ska ju äta 500-600 gram grönsaker varje dag. Och det gör ju ni som är mogna människor, ni är duktiga på det, tror jag. Eller hur? Både jag och dig, kanske. Ja. Ja, jag var ju bara 12-13 år när jag hjälpte pappa här på, som var intendent på Krubbatorpet. På Krubbatorpet. Tack. Där ska jag. Tack. Och på den vägen är det. Och det formade mitt liv faktiskt. Att jobba med gastronomi. Jag ville bli kock. Men alla redan var 7 år gammal. Och då fick jag hjälpa pappa här. Och det var väldigt lärorikt. Och jag blev också förälskad i gamla hus. Gunilla och jag, vi bor vid Göta kanal, vid det gamla 1700-talshus som heter Nordgården faktiskt. Så med grästak till och med på ett av husen är det. Och jag är född på, eller i Jönköping på Sofia. Men jag uppväxt på Örjansgården, för pappa var också scout. Och det hade också gräs på taket på den tiden. Och när man blir äldre så vill man gärna återgå till sin barndom på något sätt. Så ser pappa ut. Han dog tyvärr 1966. Endast 49 år gammal. Och pappa fick sockerkoma, hette det. Han var diabetiker utan att veta om det. Och så var det fel på bukspottkörteln, tror jag det var också. Det är därför jag vill laga mat med medveten gastronomi. Pappa åt fel. Han rörde på sig för lite. Det var för mycket smör och grädde. Och farmor var väldigt duktig på att laga mat. Och min mamma Vivan också faktiskt. Så jag återkommer till sedan. Men pappa var den som sa så här till sin pojk: nu ska du arbeta på Kroatorpet på somrarna här. Jag tror jag aldrig var ledig någon gång någon sommar faktiskt. Men jag är jätteglad för det. För arbete, det ska du kunna leva på i framtiden, sa han alltid. Då skulle man ha en bra grundutbildning och vara lite duktig på lite av varje. Och här är farmor Hildur som var född Klein, och det namnet fick vi ju sedan. Men pappa och mamma gifte sig 1943, tror jag det var. Och hon var väldigt duktig på att laga mat. Och jag var 7 år när jag stod i det köket. Och hon lagade fantastiska grytor och en otroligt god leverpastej. Sån här fick leverpastej med mejram, sirap och fin kalvlever, eller var det grislever, så hade hon skurit ner i bitar och lagt i mjölk. Och sen bakade vi sådana här formar sedan till våra gäster på restaurang KB, som vi sålde som julklapp på restaurangen. Jag kommer lite längre fram till det sedan. Och till det här serverar man en mjölksyrad gurka, en sån här estisk gurka. Och den här leverpastejen har vi haft på Vasamuseets restaurang, på Nationalmuseet, på restaurang KB, på Royal Swedish Sport när vi reste ut i världen. Jag gjorde 30-tal resor till Asien, som jag återkommer till också. Men den här lilla pastejen, det var små bitar då förstås, när det var buffé eller det var på sandwich till exempel. Mejram, sirap hade hon alltid, och massa rödlök. Och förstås lite grädde i också. Och så var det grovmalen. Och så var det mejram, färsk mejram och lagerblad där uppe. Ja, jag gick ju i skola här på Norrängsskolan och Alfred Dahlinskolan. Och jag skulle börja jobba bli kock, sa jag. Och det tyckte de var så larvigt, för det var ett tjejyrke, eller det var bara kokerske förr i tiden.
Och det kanske det var på restaurangerna här nere. För jag hade praktiktid sedan på Industrihotellet och restaurang Munken. Det var väl bara kokiska. Och då blev jag kallad purjolöken i skolan. Och jag blev en slags hackkyckling. Men sen tyckte pressen eller Jönköpingsposten att det här var så intressant. Då hamnade jag på första sidan med den här bilden. Kanske mina klasskamrater kommer ihåg, jag vet inte. Men sen var det tyst faktiskt. Så blev jag ingen hackkyckling längre. För då var de lite avundsjuka. Och sen stack jag till Stockholm och gick på Hasselbacken i först 2 år och sen jobbade på olika restauranger och sen 1 år till chefskurs faktiskt. Men här är jag bara 15 år på Industrihotellet vid stationshuset här uppe vid Folkets Park tror jag det ligger. Ja, och sen hamnade jag på Stora Tället i Jönköping. Där var det bara en kokerska och det var Anita tror jag hon hette. Hon det var personalkock var hon. Sen var det bara tyskare, österrikare och schweizare. Och jag stod längst bak här någonstans. Och det här var köksmästare Josef Strub. Han kommer från Schweiz. En mycket duktig läromästare för mig. Och då blev jag ännu mer intresserad av de här internationella kockarna. De hade så mycket att ge. Och där var det en otrolig disciplin i köket alltså. Där kom man i tid och fick jobba sina timmar. Men det var väldigt lärorikt. Sen tog jag Josef Strug som hand om Strand Hotel här va? Jönköping kanske förr i tiden. Ja, jag var bara 7 år när jag var på Stadmästargården i Stockholm. Tillsammans med Tor Bredman, då var jag med mamma och pappa och min morbror och moster och min syster Agnit. Som också är här idag med sin göra. Här är 1952. Och då hade man rotisseri här, man grillade lammstekar, fasaner, fjällriper och annat gott. Och jag satt inte vid köksbordet, eller vid bordet med mamma, pappa och släkten. Utan jag stod här och tittade på vad som hände. Och då stod kockarna här med sina höga bussar. Ja, då bestämde jag mig faktiskt. Nu ska jag bli kock. Även om det var ett väldigt dåligt betalt, sena kvällar, jobba. Var sjätte helg var vi lediga på Stora Hotellet. Var sjätte idag man ledde varannan helg va. Men Tore vet man fick jag följa med i livet sedan längre fram som jag återkommer. Och han ville alltid ha unga pojkar och flickor och lära upp. Så han blev en slags guru för mig. Ja, jag kan det mesta om honom. Jag har rest till Japan via Taiwan när vi var där nere och gjorde Royal Swedish smörgåsbord. Med Sassia med Janne Karlsson som var chef där. Han var väldigt matroad. Och då stod vi till exempel på en sån här estrad. Och så var det en massa taiwaneser här som åt smörgåsbord. Tillsammans med svensk exportråd. Och då satt vi och sjöng hela och halva med snapsvisor. Och Tore han var duktig på att sjunga och även Janne Karlsson. Jag var mindre duktig på det för jag hade sträck i sång kommer jag ihåg. På mitt betyg. Sådana minnen man kommer ihåg. Och Tor Bredman, du vet ni, han var ju väldigt duktig på att hitta på nya maträtter. Och det här är Torskagen, du har den säkert ätit många gånger. Men det här är originalet, det ska vara en smörstekt toast. Lite majonnäs så man binder de hela räckorna. Det ska inte vara något hack inte. Och så ska det vara salt och peppar och citron. Och en klick löjrom på. På den tiden var löjrommen billig. De kostade väl mellan 2 000 och 3 000 kronor kilo tror jag. Men så där är originalet. Rostat. En stekt bröd med smör. En riktig citron där. Och den säljs ju i sådana här hektovis i affärer tror jag va? Överallt. Och Tore var med också när vi pressade anka. Det gör man på Tour de Chang i Paris. Där vi också har varit och provat att grilla. Ja. Och då pressar man en halvstekt anka kan man säga. Bröstet är rosa stekt. Och sen skär man ut bröst och lår och så steker man på låren. Och sen gör man en sås på blodet här sedan. Det ser ut ungefär som en svartsoppa. Och det tycker jag va? Jag tycker svartsoppa är väldigt gott.
Den ska vara tunn och den ska vara het. Det ska vara lite kryddor i den, tycker jag. Ja, här är vi på Restaurangakademin. Björn Halling var rektor där, Örjan Klein, Åke Håkansson och Tore. Här pressade vi också Anka. Och det är en utbildning som vi höll på med. Och här är en gammal klassisk bild på 70-talet. Då ville Arla att jag skulle vara med på någon reklam. Och det var på den tiden jag lagade mat med mycket smör och grädde. Och när man gick på Hasselbacken, då fick man lära sig att laga mycket mat med smör och grädde. Om jag berättar så här, gratinerade havskräftor med fänkålssmör, lammstek med potatisgratäng och smörisinbakad rockfårost och en jordgubbsparfait. Då blir det den här stora klumpen här. Det är bara 227 gram smör. Så mycket mättat fett blir det för en person i den menyn. Och sen har jag jobbat mycket med matforskare som har kommit till det sedan. Och då gjorde vi tre rätter bara på 45 gram fett. Vi äter ju alldeles för mycket fett egentligen. Vad sa du? Ja, så. En liten bit. En liten bit, tack. 50 gram. Ja, 47 är det väl. Ja. Men det var sista gången jag var med Arla. Sen råkade jag säga i TV med Gunilla när vi lagade mat att vi går lika bra med olivolja eller rapsolja. Sen blev jag ovän med Arla sedan. Så jag blev aldrig bjuden på de här kocktävlingarna på slutet. Som alltid kockar blir. Och här är mitt examensprov på Hasselbacken. Det är crème linon, det är grönnäspuré med champagne och whiskygrädde och nybakade croissanter. Det här bilden är tagen 63-65. Det är alltså 2 år på Hasselbacken. En grundkurs. Men jag hade även gått på Stora Tället i Jönköping och då kom det en man och då fick jag avlägga ett lärlingsprov. Och då skulle man inte behöva gå skolan, säger de. Men det ville jag faktiskt, för jag ville lära mig kockyrket ordentligt. Jag ville inte bli en dålig kock, jag ville bli en bra kock faktiskt. Då gick jag 2 år där, 63-65 och 69, på en chefskurs sedan. Och då började jag plugga ordentligt på Hasselbacken. När jag gick i skolan här, på Norrlandsskolan och Alfred Dahlinskolan, då var jag under medelmått, om jag ska vara ärlig. Men när jag kom till skolan till Hasselbacken, då gick jag ut som 2 faktiskt. Och då pluggade jag, då visste jag vad jag skulle hålla på med. Ja, på den vägen är det sedan. Och det här är från restaurang Maxim 1971. Då blev jag andra kökschef där. Då hade jag och Einar Syberg 22 personer under oss. Jag var bara 26 år här. Jag tror jag var den yngsta köksmästaren i Sverige faktiskt. Med diplom som man fick faktiskt. Och här är en kräftsoppa vi gör med gäddfärsfyllda kräftstjärtar. Och här är vi i Norge. Jag var med i kocklandslaget 1974. Och då var det marulk. Det var en skräpfisk på den tiden. Och så var det skrej. Och skulle vi laga mat på det. Och det blev en inbakad pastej här. Och sejsufflé. Med räksås med stora smörisfiskar som heter fluronger. Och marurken ser ut så här. Jag hade tyvärr ingen större bild. Och vet ni vad marurken heter på norska? Breiflab, ja. Stor i käften alltså. Men det är en fantastisk fisk. Och det smakar skaldjur om den. Det är bara för att den äter så mycket räkor och plankton, va. Den har blivit jättepopulär på restaurangen, men akten har blivit dyr också. Den är svår att ta upp. Och här är jag med kocklandslaget med svenska flaggan här. Här gör jag en barörsfärs. Då har man is under och jobbar upp det här för hand med äggvita och äggulor och grädde. 1971 träffade jag Åke Håkansson på restaurangen Maxim. Då var jag anställd där som kökschef och sen ville han att vi skulle köpa restaurang KB tillsammans. Och det drev vi i 17 år tillsammans. Den här restaurangen som ligger vid Smålandsgatan. Förstås Smålänningen på Smålandsgatan 7. Det är 1932 nu
fyller den här restaurangen 100 år faktiskt. Det är samma bord, det är samma stolar, alla känner igen sig. En gammal klassisk konstnärsrestaurang. Här står jag utanför. Här fick vi en stjärna i Michelin. Och det var ganska ovanligt. Vi tror att vi var tredje restaurangen i Sverige som fick den här stjärnan. På den svenska husmansposten och sedan på det medvetna köket som jag kommer till sedan här. Och här är det medvetna köket. Då kan ni se lite kött och mycket grönsaker som man äter. Och här är tysk sparris med hollandaise och lite lätt skinka. Tysk sparris, det kommer nu i mars-april. Det tycker jag är en delikatess. Och här är också tyvärr lite bild, men det här är Nationalmuseet. Och här står jag häller upp soppa på Nationalmuseet i det medvetna köket. Och den här restaurangen hade vi 11 år innan vi sålde till en av våra anställda. Restaurang Aquavit ska det här vara. Förlåt mig, det ja, jag har ju tyvärr ingen bild. Aquavit ligger på Rockefeller Center i New York. Där var vi med att sätta upp en restaurang som vi var delägare i 3 år. Men det är svårt att arbeta i Sverige och driva någonting där borta. Så vi hoppade av det faktiskt. Och även Tove Wretman var med på den restaurangen också. Och där är en kvinnlig kökschef idag som är väldigt duktig. Hon har fått också en stjärna i Michelin där. Vasamuseet. Jag tror jag ingen större bild där, men har ni varit här kanske? Ja. Och den har vi drivit, den drev vi 33 år. Men sen under corona fick vi tyvärr lämna ifrån oss den. Vi var tvungna att stänga restaurangen och... Men det är en tråkig historia, men det får ta en annan gång. Men den här restaurangen hade också kungens 50-årslunch med alla kungahus i hela Europa var där. Och då var jag chef i köket där och det var 600 gäster på lunchen. Och det var lite roligt då, för kronprinsessan åkte upp i en hiss. Under skeppet kom hon upp här och ska hålla tal till sin pappa som är 50 år. Och då hade jag skaffat en kopparpanna med sån här vatten i och sån här... Vad heter det? Sån här issnö som bolmar. Jag kommer inte ihåg det. Kolsyris heter det. Och öppnar locket och så står hon där och så ryker det som tusan. Och så drar hon i brandlarmet samtidigt. Och så säger hon, ja det är bara pappa som lagar mat. Och då brukar brandkåren komma, säger hon. Inför alla de här kungahusen. Och då brålade alla människor faktiskt. Det var lite rolig historia. Det här är min kräsna gäst. Det är min hund som säger klockan 12. Är det lunch är klar, säger han. Det är på landet det här. Här var jag chef för statsbesöket i Brasilien. I Rio de Janeiro 1984. Det är kungen och drottningen där. Och då hade vi bufféer på svenska ambassaden i Rio. I São Paulo. Och... nu tappade jag. Men... det var också en stor uppgift faktiskt. Och då fick jag göra en laxterrin för drottning Silvia och så fick jag uppkalla hennes namn till den pastejen. Det är en laxterrin med grönsaker och lax och en löjromsås med crème fraîche. Som är väldigt populär, som har varit med i tidningen Allt om mat och går med mycket. Här är Tore Wretman med de 12 lärjungarna. Tore här, fyllde 70 år, 1986. Här är Örjan, här är Emil Alin, Frank Hollenborg och Åke Håkansson och Lallestedt här borta. Och här är Mannenström som ni känner igen från TV, va? Det är en av mina kollegor, vi träffas då och då. Och här blir jag årets kock 1992 och då är det 50 kockar som röstar fram en person. Och jag tror att jag fick vara med för att vi fick en stjärna i Michelin. Och sen har jag jobbat mycket med läkare och forskare och dietister. Ja, pizza, det tyckte många kanske inte så mycket om. Men jag tycker när man gör en hemgjord pizza i sin egen bakugn på landet så här, så kan det bli väldigt gott. Och här har vi det gamla fina hantverket att baka in en kronhjortspastej
med filén i mitten här, pistagemandel och en madeira gelé som man fyller dagen efter. Och så ska helst filén vara lite så här rosa. Det här är gammal klassisk fransk paté en croûte, som de säger. Ja, det är roliga elever. Det här är bara professor Rolf Luft, som är en av världens förnämsta diabetikerprofessor. Han gick först med lilla sällskapet på restaurangakademin och lagade mat med oss där uppe. Och han lärde oss någonting som kan förebygga cancer. Det är när man fräser olivolja, vitlök, tomat, chili, lite lagerblad och lite kryddor. Det heter lycopen. Det kan alltså förebygga cancer i kroppen om man kommer fram, de här forskarna som jag har jobbat med. Och väldigt gott till pasta eller till halstad fisk eller vad det nu kan vara. Här har Gunilla och jag fått vara med på Nobelmiddag. 7-8 stycken var det, va? Ja. Och då hade vi det som konsultarbete. Jag hade det med restaurangakademin. Och det var professor Rolf Luft där som ofta var med på Nobelmiddagar. Och de hade misslyckats en gång så egentligen. De skulle ha nässelsoppa till 1300 människor. Det kan du förstå att det kanske inte var så bra. För när man häller upp den nässelsoppan, då blir den som flytande havregrynsgröt. Eftersom det gröna klorofyllen i nässlorna försvinner. Ja, då fick vi jobba med det i 7-8 år tillsammans med kocklandslaget. Och som tack för det så fick vi vara med på Nobelmiddagen. Och här sitter jag och diskuterar med någon dam från New York, jag kommer ihåg. Hon ville diskutera maten. Det var ett roligt uppdrag. Här ett mest C-vitamin där ni kan äta, så är det ju havtolja. Vi gör både glass och sorbet och marmelad på. Jag är väldigt förtjust i gamla grillar. Det här är en gammal medeltidsgrill med björkved och lite träkol också. Och då får man upp en mycket bättre hetta än en sån här elgrill, va? Så de här tycker jag är bäst att laga mat på. Det är inte så ofta jag grillar, men ibland blir det så. Ja, kronärtskocka. Det brukar Gunilla och jag odla på landet. Och då sätter man små frön här nu i januari, februari eller mars. De är inte så lätta att odla, men det är en skojig grej. Och ibland har vi lyckats, och ibland lyckas vi inte. Och när man läser kinesisk kostlära, då finns kronärtskockan med här. Och då är kineserna så, det är en massa olika råvaror. Till exempel kronärtskocka, då står det att det finns kalium och kalcium i det. Då behöver man inte äta sådana tabletter, utan då äter man sådan mat med kalium och kalcium i. Så mår man bättre faktiskt. Ja. En liten silversak, jag tycker om gamla silver till matlagning och dekorationer. Och här är en bok som jag jobbar med Maj-Lis Helenius, som är professor på Karolinska. Den kom alltså på första sidan i Svenska Dagbladet. Och det är inte många böcker som hamnar där, det lovar jag. Det var en fantastisk reklam, va? På hjärtsjuka var det. Det var en stor mässa på mässhallar i Älvsjö. Det här då, vad kan det här vara för någonting? Nej, det är inte vitlök. Det är en deg som jäser. Det är glutenbubblorna. Det är Manitoba-vete ifrån Kanada. Ja, jag har fått jobba med många duktiga människor i Frankrike. Här är Paul Bocuse till exempel. Och här är Roger Verger. Och här är Gunilla, jag har varit nere och varit guider i Provence. Och då får vi tacka för god middag där med våra gäster. Och här är George Blanc, också en duktig kille som jag har jobbat på 70-talet. Och här är Werner Fögeli som var hovdirektör på Operakällaren efter Tore Wretman. Och här var på 80-talet här när kungen lagade mat i tv med sina barn och gjorde korv. Kommer ni ihåg det?
veckan efter åkte vi upp och satt på en kockmussa på slottet. Restaurangakademin drev vi då tillsammans här. Åke är min kompanjon där borta på höger. Han har varit kompanjon med honom i 52 år faktiskt. Det är ganska unikt i vår bransch. Och här jobbar vi med Expressen, hur man styckar en gris. Då lärde vi ut det med torspennan, hur alla delarna sitter. Den anatomiska styckningen är det. Restaurangakademin, det var deras logo tajt. Tyvärr vill jag inte vilja. Vi har... På 60-talet när jag började i restaurangbranschen, när det kom en gäst som var glutenallergiker eller han var vegetarian, då kunde de få sån här mat. Den var inte rolig, va? Den hade stått i värmeskåp eller vattenbad i timmar, om man ska vara ärlig. Det var en skandal och vi hade inte de kunskaperna på 60-talet. Det ska se ut så här istället. Man rostade i ugnen potatis och palsternackor och morötter och smålök och timjan och gott. Och den här maten får aldrig sättas i ett värmeskåp. Då blir det sunkigt, va? Och tråkigt, va? Och alla vitaminer och spänst försvinner också. Här är professor Hans Littell. Som är tillsammans och gjorde den här boken. Det medvetna köket. Det ser ut så här. Och här är männens bok. Det är prostatacancer som jag tror jag fick för 10 år sedan. Och jag fick en uppgift att göra en bok tillsammans med en duktig urolog. Och då fick vi ett fint världspris att förena läkarvetenskap och gastronomi tillsammans. Där står hon där, vi står på NK här och skriver boken och berättar om det. Och jag har gjort under mina år ett 20-tal böcker faktiskt. Bland annat Bonniers kan ni se här och smaka på historien också. Och här är Maj-Lis Helenius som är professor på Karolinska. Och hon är väldigt matroad och dietist i botten också. Och då har vi haft ett samarbete med våra böcker här. Och här är också det medelhavsmat som förlänger livet. Det är olivolja, det är mycket grönsaker som ni ser här. Och färsk rosmarin och timjan. Och vitlök. Och förr i tiden när jag arbetade i kök som vi levde, då fanns inte att köpa färsk vitlök på 50- och 60-talet. Utan det kom senare, va? Det är väsentlig skillnad faktiskt på färsk vitlök. Här minskar på fett i dörren. Ja, det var väl därför jag fick så mycket priser, för att jag vågar jobba med dietister och forskare. Här är doktor Bispisen heter den här tävlingen. Och då fick de laga mat, läkare, och så fick vi räkna kalorier. Väldigt trevlig kurs med Johnny Lever, Fandenberg Ford i Helsingborg var det. Och här är Karl-Jan som jag har hjälpt ett år uppe i Grythyttan som konsult. Och vi satt igång och gjorde en riktig örtagård där uppe faktiskt. Och han i samarbete med Kusmuntagården i Visby. Och här är en sån här typisk medveten gastronomi med det lilla fettet där nere. Det var varmrätten, det kunde vara mörkle där, grönsaker som vi ser, rosa stekt damm med en timjans buljong till där sedan. Ingen grädde i. Och här träffar jag på min gamla klasskamrat Hasse Josefsson på Nationalmuseet för några år sedan. Nystekt siklöja från Vättern tycker jag är väldigt gott. Äter ni siklöja ibland? Ja. Det kommer i april, maj, juni någon gång, va? Hösten också? Okej. Då jag var med och drog not här som barn och rullade upp siknät och grejer, kommer jag ihåg. Färska havskräftor med fänkålssmör. Ja, där får vi ha lite smör. Hälften smör och hälften olivolja. Vi ska ha mindre mättat fett. Vi ska mera enkelomättat fett och fleromättat fett. Istället för att göra vanliga kåldolmar kan man göra savojkåldolmar. Och en majonnäs som har 80% fetthalt kan man göra med turkisk yoghurt, dijonsenap
olivolja, salt och peppar, så får ni en mycket smalare majonnäs. Prova det ska ni se. Det är väldigt lätt. Turkisk yoghurt som innehåller bara 10% eller 12% fett tror jag. Och det är tjockkänna. Baljväxt ska vi äta. Mycket fibrer. Mycket fibrer i maten. Blanda ut med grönsaker. Och det kommer ni få idag också här. Det här är kidneybönor. Och sen har jag svarta belugalinser här nere också. Och här är friterad. Nej, det är det inte. Det är torkad grönkål är det. Som man kan göra som chips. Med lite salt på bara. Väldigt näringsriktigt och gott. Här är mycket glykopen igen. Mycket antioxidanter. Tomater som man odlar. Fina bilder från Italien. Här är Tores pris och akademins pris. Jag har fått. Här är en varmrätt med lax. Mycket baljväxt som vi ser lite läke. Och en väldigt tunn sås. Här är en soufflé som vi har bakat i en tekopp. För vi hade inga souffléformar. Det gick det också. Och här är en bild från landet i köket. Som skapar bakläder tycker jag. Och här delar jag ut ett stipendium. Från Örjan Kleins medvetna kök. Som de samlade ihop pengar till mig när jag fyllde 50 år. Jag tror de samlade upp 180 000. Många i branschen och företag. Och det delar jag ut till en student. Då och då i Grythyttan. Fick värnlig statyn där. Kockarnas kock. Och här i Paris. När Gunilla och jag var ner och gjorde den här. Mästerkockarna i Paris. En bok här. Med svenska recept i. Och det var han Paul Bocuse som var med och tog fram den boken tror jag. Och här är nya svenska maten. Och det här är lite italiensk mat som ni ser. Fina kronerskockor och oliver. Det var bra, tuffte. Det är fantastiskt att jag fick vara med i Europas kockar ensam i Sverige. Att ha en 5-6 recept i den här boken. Bland de här stora kockarna. Det var faktiskt jag för. Och här kommer kronerskockan tillbaka igen. Med nystekta kantareller. Och här kommer en lammlägg med mycket grönsaker och vaxbönor. Och här kommer halsdär fisk som är bra. Typiskt provensalsk mat. Och här är en sorbet som är bra. Med goda nöt, apelsin, skorpor. Och här är peninsula i Hongkong. Då blir Tor och vet man jag hämtade i Rolls Royce. På flygplatsen. Här är SAS. Vi jobbar med SAS med svensk mat utomlands. Och här är en tidningsartikel. Och här går en kinesisk natt. Matmarknad på nätterna i Hongkong. Och här står jag med Dalahästen och kökschefen för Peninsula. Och med Fritz Bilen. Och här har vi Gunilla och jag plockat svamp på landet. Karl Johan svamp. Här är min son och jag. Och här är mitt barnbarn som rullar köttbullar. Och här känner jag en fru Benjaminsson som var min skolkökslärarinna. Hon dök upp i Provence och på Capri på våra kurser när Gunilla och jag var reseledare. Jag har aldrig rökt i mitt liv. Då gick jag och köpte mig en riktig spis istället. För de pengarna har jag sparat. Och jag är ganska enkel i maten. Det kan bara vara lite pasta med lite olivolja och parmesan. Och nu kommer Gunilla och så ska berätta sitt vidare. Nu ska vi göra nu, för det är klockan 22. Ja, vi kör på. Nej. Örjan har svårt ibland. Men det kommer du klara av, vet jag. Nej, men att hålla tid. Nu ska jag tänka så här, att först ska jag berätta lite grann om svensk matkultur. Ursäkta. Jag blev lite stressad. Och sen så kom jag också att berätta om gastronomiska akademin. Som jag är ledamot. Ja. Och som ni vet så är Sverige ett långt land med väldigt skiftande klimat. Så man kan inte odla samma saker nere i Skåne. Man odlade i Skåne kan man inte odla uppe i Norrland. Och så har det ju alltid varit i alla tider att klimatet
olika. Och för, om vi går tillbaka i tiden, flera hundra år, så var Sveriges befolkning bestod till stor del av bönder, stora gårdar, små gårdar, torpare och hantverkare och så vidare. Och man bodde på landsbygden. Städerna var inte så många i Sverige. Och där levde man i det som heter självhushåll. Man var så helt hänvisad till vad man själv kunde producera av mat. Och hur man också, man hade ju inte kylar och frysar och någonting, utan man måste också kunna konservera det här på ett vettigt sätt så att det kunde räcka till familjen under hela året. Och det var ju då, och man kunde inte få hjälp någonstans ifrån. Så att, vi har väl alla läst böcker och sett tv och historiska program, att nödåren kunde bli väldigt förskräckliga. Och då fick man då äta någonting som var, ja, bark som man sa, det fanns annat att äta. Och man plockade växter i skogen och så vidare. Så här levde, man levde väldigt sparsamt och det var rätt så ensidig kost. Det var, bodde man vid kusterna, då var det ju mycket fisk och skaldjur förstås. Och bodde man in i landet så odlade man olika saker. Och det man livnärde sig väldigt mycket på i Sverige, det var gröt, välling, saltsill, strömming och kål av olika sorter. Och sen det viktigaste av allt kanske som man hade varenda dag, det var att det var alltid stod en gryta med soppa och kokade. Och det var grönsaker, så kunde man lägga till lite kött eller fisk eller vad man nu hade för någonting. Och den här soppan kallades för sod. Det kan man tog för skjuta, betyder det. Och det man fyllde man på, och soppa ingick liksom i måltiden egentligen varenda dag. Men vi ska äta soppa också här. Ja. Och sen så började landet förändras. För man fick nämligen inte ha butiker eller så vidare på landet. Utan man kunde ha marknader ibland. Men alla sådana här butiker som hade det som hette skråväsen, alla hantverk var indelade i olika grupper. Och det här hörde till städerna i första hand. Men 1864, då införde man i Sverige näringsfrihet. Och det gjorde att varje man och kvinna kunde starta företag på i städerna eller på landsbygden. Och då blev det dessutom, och järnvägen hade byggts så man kunde sprida varor över hela landet i stort sett, fler med åren. Och det betydde väldigt, väldigt mycket. Och det var det som egentligen då i slutet på 1800-talet, då startade, ska man säga, den industrialiseringen av Sverige. Men innan dess här så har jag tagit med en bild om hur det kunde gå till under 1600-talet i stormaktstidens Sverige. Vi var ett stort och rikt land. Vi hade ju flera länder, inte bara Sverige. Och här gällde det liksom att visa att vi var ett rikt land. Nu gällde det nu inte det här alla människor, utan det var framförallt hovet och adeln och ja, det borgerskapet och så vidare som kunde visa vad man hade råd till. Och på den tiden var det fint att vara tjock. För det visade att man hade mat hemma att äta. Och man skulle helst på kalasen lämna lite på tallrikarna för att visa att ja, jag har så det räcker. Jag har mat hemma också. Så jag behöver inte spara. Och sen tar nästa bild. Man kunde roa sina gäster också. Den här första bilden visar eftersom man trancherade var en konst. Det var i regel unga adelsmän som fick tranchera stekar och allt fint kött och så vidare, samtidigt som de läste ett eget producerat poem skulle det vara. Det var riktigt fint. Sen roade man gästerna med att panter var väldigt populära på 1600-talet. Och de kunde ibland användas också som skådebröd. Man bakade en pastej och så vidare, och sen så ska man av locket och så la man ner lite levande fåglar eller lite grodor eller lite svarta kräftor och så vidare, eller fjärilar som flaxade ut fåglar,
Och sen satt man på locket, hade lite hål i så att de inte skulle dö där inne, serverade så. Och så lyfte man på locket så där, och då flög det ut, eller kröp ut. Så, väldigt roligt. Det fanns böcker på 1600-talet som berättade hur man kunde roa sina gäster vid stora gäster. Ska jag prova det? Ja, nu kör man en sån här rökelse. Och vissa varmrätter har jag sett för att få någon effekt. Den tar nästa bild. Sen kommer vi till det som vi tycker är så svenskt, och det är potatisen. Men den ursprungligen, den kom till Europa, potatisen, på 1500-talet. Och det var spanjorerna, som ni vet kanske känner till, att när man letade efter guld och ädla stenar i Sydamerika. Och då, det var riktiga krigståg som där man mördade folk och stadade sig. Och så tog man, fick både guld och ädla stenar, och sen så tog man med sig till Europa nya saker som man inte kände till. Det var potatisen, det var inka-indianerna uppe i Anderna som odlade potatis. De kunde till och med göra chips, för ni vet att potatisen får inte frysa, för då blir smakaren inte. De skar potatisen i tunna, tunna skivor och torkade. Och sen träffade man på kakao. Då tog man med sig aztekerna, det folket, de drack en dryck innan de skulle ut och fightas. Så skulle de drack de het kakao och så kryddade de med chili. Och då var de riktigt stora och starka herrar och klarade det mesta. Det här är den svåraste sak vi har tillagat i ett restaurangkök. Det är faktiskt att koka potatis. Så att alla är nöjda. Förr i tiden så kokar man en jätteklassur. Från 11 till 2 så skulle den räcka. Men jag anser, och på mina restauranger har vi kokat 10 kastruller under löpande tid, under lunchen när gästerna kommer. På olika tider va. För det är väldigt uppskattat. Och gärna med skal på faktiskt. Då har ni också C-vitaminer kvar i dem. Och de andra... Nej, inte ta bort det nu. För att potatisen kom också då till Europa. Först kom den till Italien och sen spred den sig. Och så den vita bönan också hade man med sig. Och så chili och tomater. Det tog man med sig från Sydamerika. Och potatisen trodde man ju att det här det skulle ju folk äta och så vidare. Nix. Där var allmogen. Ni vet ju att en del potatissläktingar är giftiga. Så man trodde, nej det där kan man inte äta. Och dessutom i början så, när man odlade så åt man de här gröna frukterna ovan jord. De är ju giftiga. Ja. Så det här, om man gjorde propaganda, och det sägs ju att Alströmer lärde svenska folket äta potatis. Det är en stor överdrift. Han tog med sig potatis när han var i England och spionerade på textilmaskiner där som han ville ta till Sverige. Och så tog han med sig potatis och odlade på sin gård nere i Alingsås och sen uppe i utanför Mariestad där ligger en gård som han hade. Han kallade dem för nolor, men folk nej. Men sen var det en dam som kom på att man kunde göra någonting med potatisen, och det var att bränna brännvin och göra potatismjöl. Och bland annat. Och potatismjölet, varför gjorde hon det här? Hon hette Eva Ekeblad. Hon var adelsdam. Och väldigt... Hon var väldigt noga med... Hon var modern på det sättet i våra dagars sätt. Hon ville att det skulle vara hållbart. Fast hållbart fanns inte som ord på det sättet på den tiden. Så hon tyckte då... Det var nämligen modernt på 1700-talet. Hon levde då på 1700-talet att man... Damerna pudrade sina peruker, ni vet man tror jag, med vetemjöl. Och då tyckte hon det var förfärligt att hälla maten i håret, i peruken. Och så började experimentera med det, och så tyckte hon att det var förfärligt att använda brödsed och så säga, till att bränna brännvin. Så hon började experimentera, och det lyckades riktigt bra faktiskt. Så hon skickade in sina recept på hon hade gjort till Vetenskapsakademin. Den var ganska nybildad och den bestod förstås bara utav herrar
vetenskapsmän. Men hon blev, efter att de hade diskuterat mycket fram och tillbaka, för de här herrarna trodde att det här kan ha betydelse för, så att säga, att folk äter, bakar bröd och välling och allt möjligt utav säden, och så bränner man brännvin på den där onödiga potatisen som ingen kan odla. Och det gjorde hon. Hon blev invald, fast det var farligt in i den där länge kvinna, man vet inte vad som kunde hända. Det var mycket diskussioner. Ja, och så blev det. Men det tog i alla fall ända till mitten på 1800-talet egentligen, innan man började äta potatisen som vardags, som ingick i vardagskosten, om man säger så. Ja. Och så tog det hur länge tid? Ja, det här, du vet ni vad det här kallades av allmogen? Koäta och härskapsmat. Man plockade inte svamp, inte ens i nödtider så ville man plocka svamp. Och det var antagligen beroende på att det var svårt att veta vilka svampar som var giftiga och vilka som var ätliga. Så det dröjde ända till början på 1900-talet innan folk började plocka kantareller. Och här är Karl Johan och lite andra soppar som jag plockade. Jag plockade mycket svamp med mina föräldrar, och vi kanske tyckte inte det var så roligt då på den tiden, va? Men nu tycker jag det är fantastiskt roligt att hitta det. Ja, och det kom väldigt många kokböcker också ut från 1700-talet och framåt. Den första som kom ut på svenska var en liten kokbok på liten tunt häfte, kan man säga. Den kom ut på 1600-talet. Men sen 1700-talet, då var det franska maten på modet bland överklass och hov. Och det började skrivas kokböcker som då framförallt de läste. Och här var det väldigt mycket modern mat. Och det var en sak som jag ska berätta om. Kajsa Majs bok som kom ut 1753. Hon har recept på någonting som ansågs väldigt farligt i den tiden. Och det var glass. Glassens ursprung är som sorbet med araberna till Italien. Och sen gräddglassen, den riktiga, den gjordes av en konditor och en fysiker i Frankrike på 1700-talet. Det blev, men det här ansågs vara väldigt farligt, för att läkarna skrev i olika länder att det här blev otroligt populärt i Frankrike, Italien och så. Och att när den där kalla glassen kommer ner i den varma kroppen, då kan det faktiskt bli så att kroppens inre organ exploderar. Tänk på det. Och i Kajsa Waj hittar man mycket recept med kräftor i, va? Kräftor och kräftibarer. Och det har jag lagt på en kronisk skogsbotten här. Ja, för jag bara säga det, att Kajsa Waj då, hon skriver så här att jag vet att det här är en farlig rätt och så vidare, men den är alla mod och så vidare. Så nu tar jag med två recept. Du hade hon. Det ena var en vaniljglass och det andra var någon bärglass, fruktglass av något slag. Och sen blev det väldigt, väldigt populärt, men glassen blev inte vardagsmat förrän man kunde göra industri. Livsmedelsindustrin började göra glass. Och den här glassmaskinen, den kommer från Husqvarna här. Men ursprunget till den, som såg ut sådär, det var när de här två herrarna gjorde gräddglass. Då den här fysikern, han konstruerade den här glassmaskinen med, och den lade glassmassan i mitten, och så var det is runt omkring, och så kunde man ha lite salt i, så blev det ännu kallare. Och sen från början fanns det ingen vev, men det införde han också. Och sen så den här typen av uppfinning spred sig sen till olika, och Husqvarna gjorde den. Och sen gjorde man en annan viktig sak, kan ta nästa. Köttkvarnen, det var en riktig, riktig, viktig uppfinning. När man skulle kött skulle ju finhackas för att bli köttfärs. Men med maskinens hjälp så kunde man ju enkelt göra köttfärs. Och det blev att köttbullen blev vardagsmat, eller köttfärslimpa. Ja, vad ska jag säga? Och den här bilden jag hämtade på Tekniska museet, där jag jobbade på museet hela mitt yrkesliv, och 22 år på Tekniska museet innan jag sen gick i pension.
Och då har de priskuranter, jättefina, i sitt arkiv. Från Husqvarna, en stor mängd sådana här. Det här är från början på 1900-talet. Och då är det från den lilla till den stora. Och då stod det också i hur mycket kött man kunde mala per timme. Och sen ska ni tänka på, varenda liten skruv i den här maskin kunde man köpa om det gick sönder. Man slänga väldigt, väldigt fult. Man skulle laga det som gick att laga och det som, alltså, man slängde inte någonting, varken mat eller bruksvar. Och när gäster äter råbiff på restaurang, då använder man ofta en köttkvarn faktiskt. Och den köttkvarnen ligger alltid i kylskåpet så att den är kall. Köttet är kallt och det är viktigt att det är rätt temperatur. Och sen går vi då in i modern tid, slutet på 1800-talet till 1900-talet. Nu kommer det många olika uppfinningar. Gräddavskiljaren eller separator som den kallades, kylskåpet, frys och så vidare. Och sen hade man en vision för framtiden. Det talar man mycket om, att en dag år 2000, då skulle vi inte bygga några kök längre. Vi skulle leva på tabletter. Det började man tala om redan på 40-talet. Här var min reseledare, grillade jag i Provence och i Italien. Så. Hinner vi avrunda med lite gastronomer? Ja. Här är min reseledare. Vi var gastronomiska ciceroner på resor i Italien, Frankrike och Sydafrika. De är duktiga på mycket sådana fina inläggningar och vackra saker tycker jag. Sydafrika var vi också. Och jag blir så förvånad när jag var i Sydafrika längst ner i Kapstaden. Vilken fantastisk mat de lagar. De här, i de här, vad heter de här kvarteren där? Kåkstäderna. Då fick vi så här fin mat. Helt otroligt. Vällagat och smakfullt. Upplagt. Ja, och nu vill den hoppa över det. Den hoppar över. Då, nu kommer vi till det också som står i rubrik. Det här är ledamöterna i Gastronomiska akademin. Och då ska jag försöka vara snabb här. Tore Wretman var ju en av de initiativtagarna till att i Sverige skulle vi ha en akademi, en gastronomisk akademi, precis som man hade i Frankrike. Och det var två andra herrar också som tyckte samma sak. Det var Sten Broman och Fritjof Nilsson Piraten. Och de här slog sig ihop och sa att nu måste vi kunna bilda en akademi. Och nu var vi inne på 50-talet här. Och då bestämdes det så här att vi efter det skulle vara begränsat antal ledamöter och alla som invaldes här, de måste godkännas alltså av de övriga ledamöterna. Det fick inte vara någon som sa nej, de där vill vi inte ha. Och då bestämde man att de skulle vara 17 stycken. Men Sten Broman sa att det, precis som det heter det Aderton, så skulle vi Gastronomiska akademin heta det Sjunderton. Och så blev det. Ja, men, kan du ha namnet på dem? Och sen sa han bara, och då så bestämdes det. Och så skulle man då hitta de här 17 personerna. Och Tore Wretman var god vän med prins Bertil. Och han blev tillfrågad om han ville vara med. Jo, det ville han. Men han ville inte vara någon beskyddare. Och han ville vara arbetande ledamot. Och han ville inte vara nummer ett. Han ville vara nummer 17. Det är nämligen så att alla ledamöterna sitter vid en tallrik. Och de är numrerade. Och då när vi äter så har man då den här silvertallriken. Och då har man namnen ingraverade. De som man måste vara före en och så sitt eget. Ja, och 1958 så iscensatte man det här. Och då var man alltså då 17 personer. Och 1994 så, och då just det fick inte vara några kvinnor med. För Sten Broman sa att fruntimmer kan inte laga mat. Och det är inte så att man ska laga mat, utan man ska ha någon mat. Man kan vara kock, men man kan också, som jag, vara mathistoriker. Man kan vara läkare, man har olika. Men man ska kunna ha någon kontakt med mat på något sätt, och så ska man, som det heter i stadgarna, sitta ner till bords. Ja. Och därför kommer ju rekord då, man kommer äta det. Ja, men i alla fall, och så ses man två gånger om året, på en vårmiddag och på en höstmiddag.
Och så delar vi, på höstmiddagen så delar man då, bestämmer man vilka som ska få medaljer och diplom och så vidare. Och man blir vald direktör för akademin en gång. Man kan vara det ett år och så kan man även förlänga det och så vidare. Ja, och sen ger vi ut en bok som heter Gastronomisk kalender, och det gjorde man redan från 1961, kom den första. Och så här ser den sista ut, den senaste ut. Och nu har du också en titel sedan 10 år tillbaks på vad man tar upp för någonting. Den här heter Måltiden i framtiden. Det är alltså ingen kalender den kallas, utan det är då olika artiklar om mat. Historiskt, nutid och framtid. Och ledamöterna skriver själva och sen är det andra författare. I år har Örjan skrivit, jag har skrivit och Örjan har skrivit om patéer. Kan du ta nästa? Ja. Och här är då lilla sällskapet, för att det var skulle inte vara några kvinnor men i akademin, men när Sten Broman dog, då valde man in Berit Hult, Berit Hajiram Hult. Hon var ju känd matjournalist. Och då hade man försökt i akademin tidigare, men Broman hade sagt no. Ja. Men, och sen så 94, då blev jag nummer 2 i rad. Och nu är vi 7 kvinnor och 10 män. Och här är lilla sällskapet som kom till 1966. Det är egentligen lilla sällskapet hette det redan på 1800-talet, men sen lades det ner och så vill man ta upp det här. För då var ju Pernilla Thunberg, känd matjournalist i DN. Hon tyckte det var så otrevligt det här, att man skulle vara omodern med herrklubbar, tyckte hon. Så att kunde man inte starta en matförening med begränsat antal ledamöter, där både män och kvinnor. Och det blev lilla sällskapet. Jag kan se Magdalena Ribby bland annat sitter med här. Och här sitter vi. Ett etikett. Ja, vi är 21 ledamöter. Jag sitter här borta, jag sitter här. Björn Lindberg, som är den duktigaste matfotografen i Sverige. Han har väl gjort ungefär 70% av alla fina kokböcker faktiskt. Ja, och vi delar också ut priser, bland annat den där skeden som Örjan har, det är en smaksked. Originalet som finns på Stockholms stadsmuseum är i koppar, men den där delar vi ut till någon för sent kock en gång om året. Det är lite roligt det där. Jag tror att vi delat ut 40-tal under alla års lopp. Ja, vi är inne på 15-tal. Jag har nummer 5 nämligen. Och min gur, han fick nummer 6. Han fick efter mig. Och det var Torbjörpa. Det var märkligt, tyckte jag. Men så var det. Ja, sen ska jag bara säga sista ord innan soppan här. Och det är att, en del av er vet säkert det. Förra året så blev Stockholm utnämnd till Stockholms europeiska gastronomiska huvudstad. För så långt har vi nu kommit i den gastronomins utveckling i Sverige. Och det är ju Örjan och hans kollegor för välförtjänade. Det är de som har gjort det. De har varit envisa med att tagit oss ur liksom. Att inte vara ett matland att resa till. Vilket har nu blivit. Förra året var det otroligt mycket utländska turister som, när de skulle resa hit, så frågade de efter det här gastronomiska året och så där. Och då skrevs det en stor bok. Här ska vi se. Det kan du säga, ni vinner ju utländska tävlingar. Ja, med olika mattävlingar ni sett internationella. Då är ofta skandinaver med att Sverige, Finland och Norge och Danmark faktiskt. Vi slår alltid fransmännen. Vi slår italienarna, vi slår spanjorerna faktiskt. Men för 60 år sedan när jag började i branschen, då var vi väldigt dåliga på att laga mat faktiskt i Sverige. Och när jag började öka för 60 år sedan, då var ju statusen här på golvet där nere. Och här är 62 år senare, då sitter 70 personer och lyssnar på en gammal kock.
Det är helt otroligt. Så var det inte för 60 år sedan, ska ni veta. Och då ska jag säga, om vi avslutar med det, den här boken, den heter Svensk gastronomi, en global succé. Den här boken har nu översatts till 7 olika språk. Den kom ut, det här är andra upplagan, och den kom ut 2022. Den här är svensk mathistoria på många olika sätt. Det är jätteintressant faktiskt. Lätt att läsa. Ja. Nu är det snart lunch. Då vill jag presentera att vi ska äta en provensalsk grönsak och grönsakssoppa med pistol och gott surdegsbaguette som Christer heter han som bakar det här, tror jag. Och då får man lite grönt pesto eller pistol. Berätta vad det är. Ja. Och det är parmesanost och det är basilika och det är pinjenötter och olivolja som man lägger på lilla brödet. Och så doppar man det här i soppan. Och pesto eller pistol, det är smakförhöjande. Då lyfter man upp soppan och nu kan det vara belugalinse, men det är det inte idag, utan det är vita bönor idag och andra bönor. Och det blir bra mat för kroppen och för våra magtarmar. Vi ska ju äta lite fiber så att det river i magen, va? Om ni förstår rätt. Så välkomna till bords och stort tack för att ni lyssnade på Gunilla och mig.